Jag ser allt för många människor idag som baserar sina åsikter på orubbliga subjektiva känslor. Men faktum är att för att mänskligheten ska fungera så bra som möjligt krävs det att vi alla bryr oss om varför olika människor tänker som de gör, vad de har för motiv, och alltid försöker bygga de åsikterna på fakta. Ett tips till motdemonstranter: käbbla inte mot de få rötäggen av nazister som finns. Ta en demonstration dagen efter och visa dem absolut inte att våld är okej. Ett tips till den amerikanska befolkningen: kolla läget i Mellanöstern innan ni av ren rädsla köper en katastrofinvasion. Eller gillade ni Irak? Att även i de människorna vi tar för 100% wrong finns det nyanser vi bör tänka på när vi bedömer allt det onda. Samt att det onda inte nödvändigtvis kommer i den form vi tror. Triggervarning på både bilderna och faktan. Seriöst, klarar ni inte av mitt sakliga sätt att prata om döda människor? Stäng av. Ondaste människa ever? Check. Jämförelseperson? Check. Låt oss börja. Leopold den andre föddes år 1835 i Bryssel, Belgien. Han blev kung 1865, 30 år gammal. Leopold hade alltid varit fascinerad av tanken på kolonier och kolonialism, men fick inte med sig politikerna som fattade Belgiens beslut sedan 1831 i fråga. År 1884 till 1885 hölls Berlinkonferensen. En konferens om handeln i Afrika och Afrikas kust, särskilt om handeln i Kongofloden. Alla de stora kolonialmakterna samt Belgiens kung Leopold II var där. Typ som klimatmötena idag, men bara de rika länderna fick vara med om man vill ha ett så stort ansvar som möjligt, inte ett litet. Under den här konferensen lyckades Leopold genom argument om en neutral frihandelszon och bilda afrikaner i den kristna läran. Men även på grund av de andra ländernas oro att motståndaren inte fick ta kontroll över ett så strategiskt och resursrikt område, få ensam äganderätt över ett helt land. Landet är ungefär 70 gånger så stort som Belgien, 5 gånger Sverige eller en fjärdedel av USA, inklusive Alaska. Namnet i fråga är Kongo. Idag Kongo-Kinshasa. Den första åtgärd som gjordes var att placera inhyrd personal och Leopolds privata armé i området. Jag tänkte säga mer eller mindre, men förslava befolkningen är mer korrekt. Alla former av naturresurser man kunde komma åt togs i beslagtag, men fokuset låg fram till 1890-talets andra hälft på elfenben och sedan rågummi. Huvudfokuset låg på exporten, där allvarligt inhumana metoder användes. Men en stor del av det hemska födde utanför arbetet i form av att befolkningen sågs och behandlades som Leopolds egendom. Till slut upptäckte den europeiska befolkningen vad som skedde, och Leopold tvingades lämna Kongo till Belgiens stat 1908. Då hade vansinnet pågått i 23 år. Här är ett litet vad. Vad jag kommer att göra nu är att med fakta 1, argument 1 samt 6 svar på motargument försöka övertyga er om att vad den här mannen gjorde var värre än det Hitler åstadkom. Blir ni inte övertygade har ni all rätt att lämna en kommentar och eller dislike. Men om jag lyckas, och särskilt om jag lyckas ändra er åsikt, är ni skyldiga mig att dela videon med minst 3 personer. Till er som vågar, high five! Vi börjar med det simplaste. Att utgå ifrån principen om alla människors lika värde och ta bort allt ifrån motiv till lidande till vilka det var som blev utsatta och bara tittar på antal. Den säkraste dokumentationen kommer som väntat från judarna. Knappast 6 miljoner allt som allt. Utöver det har vi romerna, Jehovas vittnen, homosexuella där jag inte har någon siffra. Men med tanke på en liten del av befolkningen lär 25 000 vara i överkant. Sen har vi olika länders befolkning, borträknat de olika folkgrupperna. Polacker, mestadels i form av slavliknande arbetskraft. Tyskar, främst politiska motståndare,
samt funktionsvarierade som det i nuläget heter, men även mentalt sjuka människor. Människor som inte passade in i det ariska samhället helt enkelt. Balkanområdet. Och sist men inte minst Sovjet, där antalet civila är extremt osäkert, med både ungefär 5 miljoner i arbetskraft och koncentrationsläger. På det har vi cirka 3 miljoner krigsflyktingar, vilket jag delvis kan tycka är en del av kriget, men med ett så högt antal är det rimligt att inkludera. Vad jag däremot inte tänker göra är att lägga hela andra världskriget på Hitlers axlar. Med Hirohito, Francisco Franco, Benito Mussolini och Josef Stalin hade ett andra världskrig sannolikt ändå inte gått att undvika. Allt som allt, strax under 17 miljoner blir Hitlers siffra. Kan det här mäta sig med Leopold? Ja, siffrorna är extremt osäkra, men informationen jag känner mig mest bekväm med att ge ut är att Kongo gick från 20 till 30 miljoner, mer troligt 20, till ungefär 10 miljoner människor. Viktigt att poängtera är dels att precis som alltid dog inte de flesta av de konkreta handlingarna, utan av sjukdomar och begränsning av föda systemet innebar. Och dels att det här inte innebär 10 miljoner döda, då reproduktionen lär ha varit högre än det naturliga döendet. Överlag kan man helt klart säga att antalet människoliv Hitler och Leopold tog död på är klart jämförbara. Men jag kan köpa att jämförelsen är något i Hitlers favör moving forward. Något som ligger mig väldigt varmt om hjärtat är frågan om ärlighet. Vi kan börja med Leopold. Att Leopold skulle lära de stackars kongoleserna var en blå lögn. Att det skulle vara ett frihandelsparadis kanske stämmer, men det är bortom poäng. Men värre är att de övriga kolonialmakterna inte ens trodde att det gav honom fullmakten. Leopold hade nämligen skickat en man tidigare till landet, Henry Morton Stanley, som bildat en förening, Kongosällskapet. Det var det här sällskapet de trodde att de lämnade över ansvaret till. Vad Leopold inte berättade var att det var han som var ledare för det sällskapet, vilket gör det till en 100% lögn. En lögn för att leva sin rikemansdröm och göra sig omåttligt populär genom pengar till statskassan och pampiga byggnader till folket. På bekostnad av 15 miljoner kongoleser, en ruinering av naturliga resurser och ett mycket fattigt och krigsdrabbat land än idag. Så låt oss nu jämföra det med den Jesusärliga nazismen. Nej, men låt oss titta på nazisternas partiprogram från 1920 och se om det bara var lögner det spred eller om det faktiskt lyckades övertyga folket. Punkt för punkt. Tydliga tendenser till våld. Krävs expansion och krig för ett stort Tyskland med kolonier. Skoningslös kamp och död åt det som förråder den tyska rasen, som ska ha en folkarmé med bara tyskar. Hat mot judar. Ingen jude kan vara medborgare. Och lagstiftning tillkommer endast medborgarna. Som exempelvis, alla medborgare ska ha samma rättigheter och skyldigheter. Det här drabbar alla icke-tyskar. Men det drabbar judarna extra hårt eftersom det enda yrket som judarna fick vara under kristna medeltiden var handelsmän. Självklart utgör den judiska rasen ett hot och självklart innebär den judisk-materiska andan mer än bara bort från materialismen. Avskaffande av Weimarrepublikens demokrati, förutom att Hitler öppet sa att han ville avskaffa riksdagen 33. De som rapporterar nyheter måste vara tyskar. Staten ska kontrollera nyheterna. Tidningarna som strider mot nazisternas väl censurerar konst och litteratur. En stark centralmakt som ska ha villkorlös auktoritet över riket och dess organisationer. Och en betoning på att de här lagarna är viktiga att hålla. Okej. I ärligheten av nazisternas ärlighetsnamn är det inte så här tydligt. Och det är medvetet inbakat för att få det att låta mindre illa. Men faktum kvarstår att avsikterna finns fucking där. Och så nu till motargumenten. Vi kan börja med ett tänkbart motargument på det jag precis sa. Det är värre att manipulera än ljuga. Samt att alla som röstade inte gjorde det på rasistiska grunder.
Till vilket jag svarar att det är viktigt att komma ihåg att det är den ständiga marknaden av idéer som gör att vårt samhälle ständigt utvecklas. Och att ditt hat mot nazismen främst grundar sig i idén om alla människors lika värde, som skrevs år 1948 av nybildade FN, efter och till stor del på grund av nazismen. Men jag exempelvis håller inte mer än till 100%, då jag tycker att alla föds lika och gemene man inte kan eller bör jämföras. Men när en människa tar sig rätten att mörda 17 miljoner människor, är jag av åsikten att det värdet har blåst iväg. Skulle det då vara fel av mig om jag spred den ifrågasättningen om något som för oss är så självklart? För jag vill hävda att det var vad Hitler gjorde, med den enorma skillnaden att hans ideologi var mer extrem och fick absurt mycket större konsekvenser. Och vad gäller folkets åsikter tycker jag inte det kan läggas på nazismen i sig, utan snarare på det parlamentariska partisystemet, där man röstar på en samling av idéer istället för var idé för sig. Samma system de flesta demokratier har idag. Hitlers rasbiologiska mördande. Hitler tyckte att olika raser och människor var olika mycket värda. Hitler mördade på grund av rasistiska anledningar. Men ett ord jag vill betona här är anledning. För Hitler hade i alla fall det i form av tesen om den överlägsna ariska rasens samhälle. Det här är ingen bra anledning. Faktum är att det är en helt värdelös anledning. Men det är i alla fall en anledning och en stark vision man kan förstå att en människa är beredd att kämpa för. Det faktum är vad som gör att jag tycker Leopolds motiv är så mycket värre. För det finns ingen anledning, ingen riktig vision alls. Det enda som finns är ett överflöd av naturresurser, till Belgien, till Europa och till Leopold och hans byggnader, och med det hans popularitet. Ännu större blir skillnaden när man inkluderar uppväxten, som enligt min mening inte kan ursäkta ens handlingar, men det kan göra det mer förståeliga. Eller ja, Leopolds uppväxt gör hans handlingar mer förståeliga. Men den förståelsen består i ett bortskämt kungabarn som drömmer om kolonier för resurser som inte är rättmätiga hans, men som inte kan få sin vilja igenom på grund av de dumma politikerna. Men i Hitlers historia finns det faktiskt nyanserade omständigheter. Han blev misshandlad av sin pappa, hade 2 syskon och en mamma som dog tidigt. Nationalismen i Tyskland han älskade var dessutom vida spridd. Och efter att ha stridit för sig Tyskland bakom fronten under hela första världskriget utsattes Hitler för en gasattack 1918 som gjorde att han fick uppleva sitt älskade Tysklands nederlag och Versaillesavtalet utanför kriget och därför trodde att det blev förrådda. Som sagt, jag ursäktar inte Hitlers handlingar, jag gör det bara mer nyanserade. Hitler och nazisterna orsakade större lidande. Nazisterna dödade på en massa olika sätt. Allt från stora massgravar där man sköts ihjäl till att samla upp orimligt många människor i getton, tvinga människor till extremt krävande arbeten och sist men inte minst har vi det ökända koncentrations- och förintelselägena. Så det totala lidandet går inte att uppskatta. Men man kan säga att det varierar från eutanasiprogrammen som användes för människor med dålig mental och fysisk hälsa till Josef Mengeles fruktansvärda forskningsexperiment. Hur det var när det gäller koncentrations- och förintelselägren kan jag inte ens spekulera om, eftersom jag då måste basera det på subjektiva åsikter eller samtal med riktiga överlevare. Och min mening är att när det gäller subjektiva åsikter och nazismen tenderar vi att överdriva. Jag skulle även gissa att behandlingen av exempelvis de sovjetiska krigsfångarna var bättre än judarnas behandling. Men principen är enorma fängelser där fångvaktarna hatar dig och har rätt att tortera dig och där fängelsestraffet slutar med mer eller mindre säker död. Jämförelsen blir därför transporteras till ett dödsfängelse och får det som hem för slutet av ditt liv. Eller få ditt hem transformerat till en tortyrkammare där du måste arbeta så hårt du kan till för lite mat,
där misslyckande leder till allvarliga konsekvenser och du behandlas helt utan moral eller etiska grunder. Armar blev avhuggna för små ransoner eller för att framstå med varnande exempel. Systematiska våldtäkter av kvinnor och kidnappning av kvinnor och barn för att arbetarna inte skulle fly. Eller bara bli bestraffad för att militären och den anställda personalen ville roa sig. Eller bara helt vrickade principer. Jag menar, vad sägs om det här? Ett av de mer makabla inslagen i Leopolds jakt på gummi var att man var beordrad att spara in på kulor. Därför har Force Public, Leopolds privata armé, instruerat att för varje kula som skjutits, antingen mot trilskande befolkning som försökt undvika att tvingas ut i skogen eller mot rebeller, måste de redovisa en högerhand. Det vill säga att om en soldat kom till basen på kvällen och hade använt 3 patroner skulle han också ha 3 avhuggna högerhänder med sig. Detta för att kulorna inte skulle slösas på djur. När man missade tvingades man kapa av handen på en levande människa. Det var då inte sällan barn som fick bistå med detta. Och till alla djurvänner som nu pustar ut kan jag hälsa att jakt på alla djur i Kongos artrika mångfald var tillåten. Så länge man inte använde skjutvapen eller då var villig att hugga av motsvarande händer. Samt att elfenben som var huvudvaran innan gummit kommer från elefanternas betar. Hitler utplånade en stor del av en religion. Det här är en någorlunda sannolik fråga som ligger på ungefär samma nivå som det tankesätt kolonisatörerna som gav Leopold makten från första början hade. Självklart är människor från olika delar av Afrika inte likadana bara för att vi inte vet om skillnaderna. Självklart finns det olika stammar och dylikt med stor historisk betydelse där många människor förlorade sina liv på grund av denne tyrann. Precis som en stor del av judarna och romerna för den delen förlorade sina liv under denna. Hitler utnyttjade ett demokratiskt system som han sedan förstörde. På den här specifika punkten är jag mestadels beredd att hålla med. Jag tycker det finns något väldigt fult i att utnyttja det demokratiska systemet Weimarrepubliken hade. Framförallt det fantastiska tolerans Socialdemokraterna visade mot andra partier för att komma till makten och sedan förstöra systemet. Framförallt de metoderna var propaganda, våld och valfusk. Men jag vill framhäva dels att i fråga om ärlighet öppet sa att de ville avskaffa riksdagen och dels att handlingarna utfördes i en sorts desperation för att skrota det gamla samhället och bygga upp nya riket. Hitler själv försökte konstant övertyga människor och var villig att sätta till sitt liv då han var nära att bli mördad minst 6 gånger för sin underbara vision. En vision som kostade 17 miljoner oskyldiga människor livet. Bilden av Leopold är en helt annan. Leopold besökte aldrig ens Kongo. Han bara levde ett vanligt kungaliv samtidigt som naturresurserna och pengarna rullade in. Vilket tar oss till det sista argumentet. Leopold var inte ansvarig för handlingarna. Jag kan tänka att det finns en viss poäng i att inte lägga allt fokus på ledaren utan inkludera underhuggarna som faktiskt utför handlingarna med. Men i det här fallet, Leopold var den som såg till att få landet i sin ägo, som förändrade hela systemet till att vara totalt fokuserad på export och som tillät att befolkningen skulle behandlas som egendom, även då varje onödigt dödsfall leder till minskad export. Hans mest kända uttalande när han förlorade Kongo lyder översatt: "Jag ska ge dem mitt Kongo, men vad jag gjort ska de inte lägga sig i." Och av det kan vi tolka dels att han inte tyckte att han hade gjort fel samt att han visste ungefär hur stort antalet var som dog. Sista poäng. Applicerar vi det tankesättet på Leopold kan vi göra det på Hitler också. Koncentrations- samt förintelseläger var exempelvis inte Hitlers utan Heinrich Himmlers idé. Och tar vi bort det antalet är det rasbaserade dödandet nere mot miljonen. Rätt så hemsk mening att säga. Tack för att du har kollat. Och glöm inte att dela videon om du förlorade vadet. Har du några motargument som att Hitler vanhedrade sina offer genom att använda deras skinnkläder till exempel? Lämna dem i kommentarsfältet. E-mail för uppdateringar en gång i veckan. Och slutligen vill jag tydliggöra mitt budskap. Behandla varandra som människor och inte som djur.
Kan jag göra det med Hitler kan ni göra det med varandra. Tack och adjö.